Gerd, you really knick good. Your mother smell of elderberry and your father was a hamster. No, opposite. Tror jag hör någonting eller? Vad säger du eller? Åh, hjältesnurr! Allt med kameran? Jajamän! Jag såg inte dig! Nej! Det var så... Det ställer en ligge! Ja, nästan. Ja, okej, då tar vi en som träff. Bra. Träff. Fan, så fort jag rör mig, det är ju ingenting. Träff. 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 Jag gills ju inte. Jag skulle bara slå ner lite stil lite. Dumma. Wow, tar i nu också. Oj, oj, oj. Jobbiga när jag går frontattack är inte ledig förrän det blir helt. Ja. Träff. Oj, det var lite hård kanske. Bra, träff. Träff. Nej. Nej. Nej, det är inte kul. Träff på dig. Eller träff på mig också menar jag. Träff! Ingen sus! Bra träff. Bra träff. Ja, du med. Träff igen! Jag kan inte vara! Träff! Träff!
att dina nu har gjort oss skada. Ja, men... Träff! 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 Hur går det? Jo, det blev ett väldigt anfall. Träpp. Bra! Träff! Träff! Träff igen! Nej, det går inte. Hur blir den? Träpp, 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 träpp. Ge mig mitt hjärta. Träpp. Ah, Steph! Jävlar vad jag började trötta. Steph! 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 Nej, jag måste ha mig plåten, det börjar ju ont. Släng ner, tack! Får göra så med... Four of the roses, and yo. Hjältesnurr! Hjältesnurr! Träff! Nej, hjältesnurr funkar! Träff! Det är väldigt ganska bra. Ja! Du fick ju någon halvmesyr på mig där också. Det är inte ditt huvud, så det är lite... Ingenting att se ändå. Träff ben. Ja, träff. Oh.
Jo, men det är lättare för mig att ta tag om man tar ett svärd i handen.